snortat. Va? Vad sa du? Är den på? Ja, det är bättre. Nu är den där. Nu kör vi. Man skulle ju kunna dra den här gamla farsen då. Vad är en kamera överhuvudtaget liksom? Att det är så självklart idag. Det är så här, man tittar och kollar på tv. Åh, mobiltelefonreklam. Man hör sin kompis. Ja, nu har någon ringt igen. Nu ringde någon till mig. Men det är ingen som frågar, vad är en mobiltelefon? Den frågan ställs inte idag. Och det kan jag bli lite så här, det kan jag tycka är ganska upprörande. Även om jag inte ser så upprörd ut, så är jag jävligt förbannad på det. Och skulle lätt kunna skriva en sån här debattartikel just om det här. För jag tycker att det är jävligt liksom... Och man börjar ju också flina lite åt det, just för att det kanske låter just lite konstigt. Men i själva verket är det ju väldigt allvarligt. Det här jag säger, det är en väldigt allvarlig fråga. Att man liksom inte bara kan ställa sig frågan, vad är en mobiltelefon? Det är så, bara liksom då, ringer en Markoolio ringsignal liksom, jaha, men vad är det för någonting? Varför kommer Markoolio-låten från mobilen? Det är liksom jävligt irriterande och väldigt så här, man nu kommer och då bara, jaha, kommer det från mobiltelefon just? Och då känner man igen så här, vad i helvete är en mobiltelefon? För att liksom, vi hör låten, vi hör liksom och sen så, i nästa sekund så slår vi på tvn, då står Arne Weise på kanal RI. Ja, men sluta rita. 5,8% av hans promillehalt på Hammarby-matcher. Hammarby-matcher, överstryket, för det var dåligt. Och sen, och då känner man så här, när man slår på tv så förväntar man sig liksom någon form av god underhållning. Så här, typ att, eller jag kan verkligen känna. Jag kan verkligen känna så här att man förväntar sig god underhållning. Och vissa, Carolina Gynning exempel, hon serverar ju liksom oftast ganska seriös, liksom, seriösa åsikter i tv och sådär. Medan Magnus Betnér till exempel, han är ju väldigt ute och cyklar med sina åsikter. Han är liksom, han vet inte vad han står på för grund överhuvudtaget liksom. Medan Carolina Gynning har ganska bra struktur på sitt liv och liksom har ganska bra koll och så här. Och då kan jag lite grann känna så här, Magnus Betnér till exempel, om han fick en videokamera så här och så bara, nu åker du till Indien, tar första sista minuten biljetten och åker till Arlanda. sitter i en kundvagn så här på Arlanda liksom, bara, vad är jag liksom, frågar massa frågor, börjar intervjua allt från barn till gamla till tante liksom, som kommer på rullskridskor i entrén, som då är riggad. Den är riggad, det finns inte uttaget. Så man kan säga, och taxichaufförerna till exempel, de kommer liksom, det är liksom busslaster, det är inte taxibilar längre, det är busslaster, det är gaffeltruckar, det är liksom, det är hela stan brinner, och det är Lady Gaga som har tänt eld på skiten. Och hon sitter i en turnébuss med Aerosmith på i Amazonas. Och på andra sidan jordklotet försöker då strukturera upp sin tillvaro. Och Magnus Betnér till exempel, han har ingen struktur på sin tillvaro som Carolina Gynning har. Filmat oss lite, tycker jag. Eller mig. Men jag tycker så här att, jag tycker liksom det här att Carolina Gynning, alltså, hon har ju, jag tycker på det sättet att hon är väldigt så här, ja, mycket struktur i sina åsikter och kan på ett väldigt bra sätt framföra vad hon tycker. Medan Betnér liksom och bara ligger i en kundvagn på Arlanda eller Cypern och ser ut som om han liksom inte vet vad han, dels var han är född, dels var han befinner sig, och han vet inte heller vem han är. Och det är liksom kombinationen av att inte veta vem man är, framföra åsikter som är diskutabla, och Carolina Gynning tar hem hela priset liksom. Det är hon som vinner fighten. Jag menar, Betnér blir såhär, jag är Betnér. Och hon är liksom, Carolina Gynning, raka ut, tar ut alla, in här jävla specialelever, misshandlar, tar det sig och in på Ica, sno en kundvagn, bara liksom. Det är så mycket mer feeling i det än att liksom som Betnér då med sen, och hans humor är liksom lågstadienivå. Det är Roliga timmen 3D, det finns inte på kartan. Så har vi Carolina Gynning, hon är liksom 1,5583%
8D, 12%. Hon är alla procentantal, hon är alla klasser i världen, hon är i Indien, hon är kapitalstan, hon är i alla städer, hon är kapital, kolera, omanist i Oman, på Hotel Grande, la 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 Sevilla, caramella, caratatatata. Hola, hola.